Jag har inget hat agg mot kliniker, jag har inget hat mot den här kontaktpersonen, jag har inget hat mot någon kameraman och så vidare. Men jag känner att jag behöver ta upp det här på grund utav att jag har begått ett väldigt stort misstag, och det står jag för och det har jag tänkt på jättelänge nu. Och jag vill med den här serien förklara hur misstaget gick till, detta min sida av allt. Jag är ute att någon annan styr och ställer vad jag får säga. Så jag kommer ungefär säga alla hemligheter som fanns bakom bröstoperationen, och jag kommer säga allt det jag tycker och tänker om bröstoperationen utan att prata dåligt om, alltså jag kommer varken prata dåligt om kliniken eller alltså personen jag hade samarbete med eller kameramannen eller någonting. Innan den här serien börjar så vill jag berätta att varje söndag 18:00 så kommer ett avsnitt av den här serien på min YouTube-kanal, och därför ska ni prenumerera. Hej babes, hoppas allt är superduper bra med er. Ni bara, varför har hon startat kameran denna afton? Jo, jag ska prata om min serie. För 6 månader sedan släpptes en serie på min YouTube-kanal där man skulle kunna följa mig när jag genomgick en bröstoperation. Den här serien skulle vara 8 avsnitt, och i de här 8 avsnitten så skulle det komma fram på ett fint och tjusigt sätt utan att uppmana till en bröstoperation. Att Amanda Lundgren skulle göra en bröstoperation utan någon sorts uppmaning till hennes yngre följare, eftersom hon bland annat har en väldigt ung följarbas, sa de. Blev det så? Nej. Det är jättekänsligt egentligen för mig att göra en sån här video. Blev man älskad under den här serien? Ah. Blev serien som de sa att den skulle bli, och blev den som du själv hade tänkt dig? Aj. Inte ens i närheten. Det blev typ mitt livs värsta mardröm. Jag har funderat nu ett halvår, och nu är det dags för mig att göra en serie om serien. Och ni bara, vadå serie om serien? Och jag har länge velat göra en massa videos om varför det gick som det gick, vad hände egentligen, allt det här med rabattkoden, allt det här med bröstförstoringen, allt det här med, alltså alla frågor som ni har. Oj, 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 vad mycket frågor jag har fått på både DM och överallt. I den här vevan också, när jag mådde som sämst och allting bara gick rent åt helvete, så vilket jag kommer berätta för er om i nästa avsnitt, så gjorde massa andra YouTubers videos om mig där de liksom kritiserade min serie, och jag förstår med all rätt varför de gjorde det. För uppmålade som extra korkad och typ helt jävla dum i huvudet. Visst, man är en smutta korkad, och jag var verkligen korkad här, men inte så här korkad som serien fick mig att framstå som. Och jag har ju tänkt nu ett halvår att jag verkligen, verkligen, verkligen vill berätta för mina följare, som jag då hade haft liksom 2,5 år. Jag har kämpat upp någonting på YouTube som jag tycker är jättefint. Jag har världens finaste följare, har alltid haft det. De kan alltid komma fram till mig på stan och bara, hej Amanda! Och jag bara, hej! Oh my god, hur mår ni? Har ni haft det bra idag? Har ni varit i skolan? Vad har ni gjort i skolan? Hur har er dag varit? Och ni som har träffat mig i verkligheten, ni vet att ni kan alltid komma fram till mig. Jag kommer bemöta er så, om jag inte mår dåligt då, jag kommer bemöta er i alla fall så bra som det går. För att jag uppskattar jättemycket mina följare och de som älskar mig. Jag är verkligen det. Och ni som kom fram till mig på stan, ni vet att jag är trevlig mot er. Jag är verkligen det. Det finns bara vissa sekvenser. Jag får jättepanik när det är mycket människor bland annat på ett samma ställe samtidigt. Och då kan jag få lite panik och typ springa från situationen. Men jag bemöter er alltid så fint som möjligt. Och ni vet om det, ni som har kommit fram. Och om någon ser mig på stan, det är klart ni får komma fram. Och jag kommer bemöta er så gott som det går. Man vet ju aldrig hur man mår och så, men jag älskar er, mina följare, och ni har gjort att jag kan göra det jag gör idag, vilket betyder super mycket för mig. Så att jag är så jäkla lack, och jag har varit det så länge nu, på att jag blev så grundlurad som jag blev. Alltså jag var så korkad under den här perioden. Jag vet inte riktigt. Jag borde, herrejösses. Alltså jag vet inte ens var jag ska börja. Men jag var, jag kommer berätta mer i nästa avsnitt. Men tills dess, det var verkligen inte som jag tänkt mig. Och varför jag berättar det här om hur fina jag tycker ni är, mina följare, det är för att vi har alltid haft världens finaste connection när ni kommer fram till mig på stan. Och jag har alltid fått så fina meddelanden av er. Och jag uppskattar det så himla himla mycket. Och den här serien fick mig att framstå som att jag ville att, fick mig att framstå som att, kom nu alla mina fina fina 12-14-åringar, följare, tjejer, bla bla bla, allting, ni ska göra en bröstoperation, och här är koden, ni får 50% rabatt på bröstoperationen. Wow, den kostar 50 000 egentligen, men nu kostar den bara 25 000.
Woo! Det var typ så det fick mig att framstå som. Det var inte så riktigt. Med tanke på att jag uppmålade som extra korkad i serien, att andra youtubers gjorde videos om mig och berättade att jag nått förebild. Jag är inte världens bästa förebild, jag står för det. Men jag berättar i alla fall vad jag gör i mitt liv. Jag håller inte hemligt att jag till exempel gjort en bröstoperation och så, utan jag är väldigt ärlig med er, vilket inte många är faktiskt på YouTube. Och jag förstår dem med all rätt varför de inte berättar att till exempel de har gjort en bröstoperation eller att de har fyllt läpparna eller och så vidare och så vidare. För man får ta så sjukt mycket hat. Det värsta under den här perioden var inte bara att få hat. Jag bryr mig oftast inte om hat, men när det bara blir hat. Det är liksom, som min kompis Marcel sa, att det är normaliserat att man ska hata på Amanda Lundgren. Då mår jag faktiskt dåligt på riktigt. Och då mådde jag så dåligt, så nu vill jag inte ens veta vad jag tänkte göra. Och jag vet inte om jag kommer berätta för det heller, men jag mådde så dåligt. Och det är så ont i mitt hjärta att göra den här videon, för att jag har liksom kämpat upp med på YouTube så länge. Och sen blir man grundlurad på någonting så här. Som 19-årig och jättedesperat, för att folk i min närhet vet att Amanda Lundgren, hon vill operera brösten. Och då känns det så jävla tråkigt att man blir fucking grundlurad. Alltså jag vet inte riktigt. Jag vet att det är så korkat av mig, och jag måste berätta för er hur det gick till och allting. Men det kommer vi få se nästa vecka, som sagt. Jag ska vara så seriös som möjligt och tycker absolut inte gråta på YouTube. Det blir inget, det är inte jag. Alltså jag är den här människan som aldrig typ är seriös. Jag skrattar alltid, det går i släkten. Alltså alla i min släkt är så oseriösa. De skrattar hela tiden när de hamnar i en jobbig situation och så vidare. Vilket är typ jag i ett nötskal. Alltså det är så här, så. Och jag vet att så många som har följt den här serien och sett mig bytt uppmål som korkad och kollat på de här andra YouTubersna, när till exempel en människa har klippt in mig och sagt så här: jag älskar att vara otrogen, jag älskar att mörda folk och sånt. De orden har kommit ur min mun, absolut. Den här människan har klippt in det när jag beskriver varför jag älskar typ Sims 3. Det är jättekul att döda simmar i Sims, och det är jättekul att vara otrogen på Sims. Alltså det är bara det, okej? Okay? Jag förstår absolut varför många kommer in nu på den här videon och vet att, och känner att det är den där korkade blondinen som gjorde den där serien med rabattkoden. Jag har 50% på en bröstoperation, woo! Nej, det var faktiskt inte så. Visst, det var en hemsk rabattkod, men det var på en gratis konsultation. Och det finns många kliniker som har en gratis konsultation. Jag tycker den här rabattkoden var hemsk, men det ska jag ta nästa vecka. Och jag absolut inte gick med på den, men det tar vi nästa vecka, okej. Jag gör den här serien i mån om att berätta för er att jag har försökt lära mig av min läxa nu då. Men alltså att det kan gå så fel ibland i livet, och man gör verkligen misstag. Och jag har både varit korkad nu och gjort världens misstag, och det erkänner jag. Och jag har gått och tänkt på det minst flera gånger om dagen nu i ett halvår. Alltså varje dag flera gånger om dagen i ett halvår. Och jag har mått så dåligt. Och det är egentligen nu det börjar lossna. Det är nu jag börjar må bättre. Jag gör den här videon också, inte bara för att säga hej hej, jag heter Amanda Lundgren, jag var ett rövhål för ett halvår sedan, utan berätta och förklara min del av hela kakan, eller vad man ska säga. Och jag gör inte den här serien för att jag tycker synd om mig själv, utan för att erkänna att jag har varit korkad och jag har lärt mig mitt misstag. Vilken människa har inte gjort ett misstag? Säg någon som inte har gjort ett misstag, då kommer jag bli väldigt chockad. Det är klart alla människor gör misstag i livet. Det är klart man tar närmsta osäkraste blondin som man har till hands liksom, när man vill göra ett samarbete med en klinik. Jag har inget hat agg mot kliniker, jag har inget hat mot den här kontaktpersonen, jag har inget hat mot någon kameraman och så vidare. Men jag känner att jag behöver ta upp det här på grund utav att jag har begått ett väldigt stort misstag, och det står jag för och det har jag tänkt på jättelänge nu. Och jag vill med den här serien förklara hur misstaget gick till, berätta min sida av allt. Det värsta tycker jag med hela den här delen, det var att jag ville skydda mig själv. När någon gör en annan youtuber gör en video om mig, en väldigt hatisk youtuber, det är klart som tusan att jag vill skydda mig själv när hälften av det han säger inte är sant. Så här, uppmålar mig som extra korkad när jag redan är lite korkad liksom. Jag är liksom Amanda Lundgren, det är klart lite korkad här och där. Så det är klart man kan narra om en flamsig tonåring som jag, som faktiskt mår väldigt dåligt, vilket ni inte vet om, för att jag har valt att hålla sånt hemligt. För att jag vågar inte berätta allt för er, för att ni trampar ju bara ner. Så fort jag skulle berätta att jag har något problem inom familjen eller hur jag mår, då vill de här redan som hatar mig, ni vill trampa ner mig extra mycket för att jag redan ligger ner på marken. Och hur fittigt är inte det? Så det är därför jag inte berättar för er hur jag mår. Ni har ingen aning om min bakgrund. Ni vet inte någonting om min familj egentligen. Ni ser den här glada Amanda Lundgren på YouTube, men jag har verkligen lärt mig någonting genom livet när jag har träffat så mycket människor som jag har. De som är gladast i verkligheten mot mig, det är de som mår sämst. De som gått igenom mest skit.
De har en uppbyggd fasad där de är så glada. Och ni känner igen mig som den glada mandalungen, eller hur? Men vet ni någonting, till exempel, om min familj, min riktiga pappa eller någonting? Jag har ingen aning varför jag inte är självsäker på mig själv, varför jag mår dåligt, varför bla bla bla. Ni har ingen aning. Och det här tycker jag är så tråkigt, för ni fick liksom se min fasad, vilket är en glad Amanda Lundgren, när jag egentligen liksom kanske mår piss. Och det är många som inte vågar visa hur de mår här på YouTube, av den anledningen att ni vill trampa ner dem. Den här serien i alla fall inte för att jag ska sitta och tycka synd om mig själv, utan jag vill bara för en gångs skull, nu efter ett halvår, faktiskt förklara hur, vad som hände och vad som verkligen gick fel. För att det här gick så sjukt fel, så det finns inte. Och att gå med den ångesten hela tiden, det är mina närmsta vet exakt vad som hände och fick liksom se mig under den här perioden. Och ja, jag var väldigt instängd, stängde in mig i ett rum och typ såhär grät och mådde jättedåligt på. Men det är en annan femma. Och alltså såhär, jag förstår absolut varför ni hatar på mig när det finns, alltså när den här serien fick mig att uppmåla som korkad. Och det såg ut egentligen som jag gav ut den här rabattkoden med vilje och såhär, woo, nu ska mina 14-åriga babes, ni ska operera bröstet precis som mig, woo! Det var inte så det skulle gå till. Det som var meningen med den här serien var att jag skulle få en chans. Att jag hade ändå tänkt att göra en bröstoperation för ett år sedan nu, när jag fick reda på att du kommer göra en bröstoperation, eller så här, det kommer gå igenom, du ska göra den här serien och det på din YouTube-kanal. Då skulle den vara på ett fint filmat sätt. Jag skulle vara en förebild, att jag visar liksom hur det går till, mina tankar, varför jag, allt. Det skulle filmas på ett fint sätt i alla fall. Det skulle inte vara någon uppmaning till en bröstoperation och så vidare. Men hur gick det då? Det blev ju som värsta uppmaning. Det här tycker jag är så hemskt. För att alltså, hela serien är förespelad. Och jag kommer förklara allt nästa vecka. Med den här serien så tänkte jag att jag skulle berätta för er på riktigt hur jag kände inför varför jag ville göra en bröstoperation och så. Och det är avsnitt 1, att jag vill berätta för er varför vill jag göra en bröstoperation. Så det är liksom som att jag kommer göra om den här serien, fast att ni inte behöver se en bröstoperation. Alltså ni kommer få i alla fall följa med mig när jag berättar om varför jag ville operera brösten på riktigt så, utan att någon annan klipper åt mig, utan att det är andra kameror i vägen, utan att jag, alltså jag får bara sitta här själv så här ofiltrerad. Alltså jag får bara berätta helt enkelt hur jag känner och ser på saken. Och om du tycker det är jobbigt med bröstoperation och ni känner att ni blir uppmanat till någon bröstförstoring, då kan ni klicka ut direkt. Så eftersom jag framställdes på ett så dåligt sätt som det bara går, vilket var mitt livs mardröm, så tänkte jag göra en ofiltrerad serie själv, där jag berättar varför jag vill göra brösten utan att någon är i närheten, utan att det känns, vad ska man säga, riggat, att det känns liksom så här, alltså som att det är ett manus, ja, utan att någon annan styr och ställer vad jag får säga. Så jag kommer ungefär säga alla hemligheter som fanns bakom bröstoperationen, och jag kommer säga allt det jag tycker och tänker om bröstoperationen utan att prata dåligt om, alltså jag kommer varken prata dåligt om kliniken eller alltså personen jag hade samarbete med eller kameraman eller någonting. Jag kommer bara, så ni helt enkelt lyssna på den, för det kändes ju väldigt uppgjort i den här serien tycker jag. Det kändes väldigt som att det var ett manus liksom. Och det kändes inte bra, det kändes inte äkta. Och nu kommer jag ge liksom en mer äkta serie där jag verkligen berättar min historia om allt. Så nu i första avsnittet ska vi berätta om varför jag gjorde en bröstoperation. Och jag, ända sedan jag var liten, har jag alltid mått dåligt över mina bröst. Alltså jag har alltid varit väldigt osäker på mig själv. Jag har aldrig, det måste ni ha märkt. Alltså ni kan ju inte säga att ni inte har märkt att jag känner mig osäker på mig själv. I alla fall för 3 år sedan, om jag kollar på mina första videos eller någonstans typ somras för 2 år sedan. Alltså jag i mina videos, varje gång jag sitter och redigerar mitt ansikte, jag vet hur jag ser ut. Alltså jag hatade mig själv. Om ni blir triggade av det här så hoppa ur videon. Men jag sitter ju bara och berättar, nu ska jag faktiskt berätta hur jag känner och tycker om mig själv på riktigt. Om ni tycker det är jobbigt så borde ni hoppa ur den här videon direkt. För att jag kommer vara ofiltrerad, för att jag kommer inte låtsas vara någon annan som jag inte är. Om man kollar tillbaka på mina videos, när jag satt och redigerade, visst jag fick hat såhär, ja du har för lite hår, varför har du inget hår på huvudet, varför är dina läppar så små, varför ser du ut så här för, bla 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 bla. Och jag mådde så dåligt redan över det innan. Ja, det hade väldigt svårt att kanske växa ut mitt hår då, för att jag hade plattat sönder det med en platt tång liksom varje dag, utan värmeskydd och sånt. Och mina läppar har alltid mått dåligt över, för att jag alltid haft typ ångest om jag ska pussa en kille eller någonting sånt. Så liksom, mina läppar såg ut så här. Och när jag skulle pussa någon så var det som att jag inget att kyssas med. Så på alla bilder jag tog för 2-3 år sedan så gjorde jag alltid duckface. Och det finns ju en anledning till det. Det är för att jag inte hade några läppar. Och jag känner mig väldigt ful. Det är inget fel att ha små läppar. Det är inget fel att ha lite hår på huvudet eller tunt hår hit och dit så. Men jag fick så mycket kommentarer med mitt utseende. Och jag som redan är så osäker på mig själv blev så påverkad. Och det erkänner jag för er, för att man blir det till slut. En
en hatkommentar hit och dit, men alltså hundratals hatkommentarer. Jag lovar er, man mår inte bra då. I alla fall de som är osäkra på sig själv. Jag tycker det är jättetrist, men jag måste säga att jag mår mycket bättre i mig själv idag. Jag tycker om faktiskt hur jag ser ut, och jag tycker det är det som är det viktiga, att jag enklare känner mig som mig själv och att jag inte behöver skämmas och vara osäker på mig själv längre på det sättet. Ni kanske inte vet, men förr i tiden hade jag jättesvårt att prata bland människor. Jag vågade inte stå för mina åsikter och jag vågade inte öppna upp mig alls för mina närmsta vänner eller så. Jag var alltid den tystaste tjejen som satt ner i skolbänken och kollade framåt och var glad. Jag har verkligen förändrat det. Jag känner mig självsäker i mig själv. Jag vågar på mig och klä mig vad jag vill. Jag vågar liksom vara mig själv. Jag vågar ha på mig en blazer dress som jag har köpt på Rive Island med ett par klackskor. Det hade jag aldrig trott för 3 år sedan att jag... Om jag hade ställt mitt gamla jag här idag, för att min första video är ändå på den här soffan, eller jag tror vi bytt soffa med skiten. Nej, den gamla 16-åriga Amanda Lundgren för 3 år sedan som mådde jättedåligt över sig själv och hade problem överallt och sånt i privatlivet och hit och dit. Om jag hade ställt henne här och jag hade suttit mig själv här bredvid och vi hade kollat på varandra, jag hade inte trott att det var samma människa ens, och jag hade inte fattat att vad kommer jag se ut så här i verkligheten. Nu handlar inte livet om utseende, och jag är dubbelmoral som säger det eftersom jag är uppfixad med jättemycket smink i ansiktet och så. Jag är bara en människa. Alltså vadå, bara för att jag är youtuber, får inte jag fixa mig? Får inte jag skaffa löshår? Får inte jag liksom vilja vara och se ut på ett visst sätt bara för att jag är någon svensk youtube-tjej i ett konstigt community där man varken får stå ut, man får inte se bra ut, bland man får inte snacka om någonting som är viktigt och så vidare. Jag tycker det är jättetråkigt i alla fall. Nog snackat om det. När jag var typ 14, när 13-14 och sånt där, ja, när jag gick i 6-7, så alla hade alltid såhär push-up bh och man skulle alltid stoppa papper i bh liksom. Jag hade ingenting och jag stoppade strumpor i bhn, typ såhär 2 strumpor på den sidan och 2 strumpor på den sidan. Och det gjorde de andra tjejerna också, de stoppade typ såhär papper och sånt. Visst, de erkände inte det, men jag vet. Jag var alltid den där osäkra tjejen som inte var så populär. Jag var populär för min rumpa liksom, man bara kul. Jag kommer vidare här. Men det jag ville berätta är att jag ville då börja med mig sen jag var typ 14. När jag kollat, alltså ända sedan jag var liten, i små skvallertidningar, bland annat när vi skulle åka utomlands. Mamma köpte alltid de här skvallertidningarna där folk opererar sig hit och dit och skönhetsingrepp som gått fel och de kritiserar kändisar på stranden och bla bla bla. Jag valde att operera brösten för att jag var osäker på mig själv. Och mår jag bättre av det idag? Vilket många ställt frågan. Ja, jag mår bättre. Jag känner mig jättefin. Förr i tiden, jag var så osäker, det var ett problem. Jag kunde inte ha på mig vad som helst, för att om jag hade på mig typ en viss tröja så var brösten för små. Och nu i efterhand, när jag har, nu har jag opererat brösten och har stora bröst, så kan jag tycka, kolla tillbaka på den här bilden och bara, varför är jag så korkad för? För att när jag ser de här bilderna på mig med små bröst, alltså jag tycker det är jättefint, det är jätteskärmigt. Och när jag hade små bröst så gav det mer uppmärksamhet i min, alltså rumpa kan man säga. Och det har jag ändå, nu orkar inte jag gå in på min rumpa och prata om det, för det här handlar ändå om en bröstförstoring. Jag var ju osäker på mina bröst när jag gick i 6-7. Och det enda jag fick uppmärksamhet av, det var min rumpa. Killarna i min skola pratade om, det var Amanda Lundgrens rumpa. Det var hit och dit på Askon Café. Alltså jag var populär för min röv, inte för min personlighet, inte för någonting annat. Man bara, varför? Jag fattar inte. Men i alla fall, så kan det vara, för tråkigt. Men jag... Är det här sant? Var det sant? Att de pratade om det på väg. Det var det enda de skrev om. I vilken ålder? Inte i början av sexen, men efter ett tag... tryck inte på den där. SOS. Men jag råkar inte göra det. Ja, det är sant. Visste du inte om det? Jag kanske inte berättade det. För att jag hade ju ingenting annat och det enda jag hade är tajta jeans som satt, och så hade jag mitt lilla skärp i midjan vid den. Och det enda killen snackade om var min röv. Alltså inte hur fin jag var som person eller något sånt där, utan var min röv. Och det har nog ärrat mig totalt. Jag önskar att jag kunde gå tillbaka till den osäkra Amanda när hon var typ 14 och bara, Amanda, det kommer lösa sig, okej? Okay? Allt handlar inte om den här hemska uppmärksamheten som du får av killarna när de, varje gång du reser dig ur... För man satt ju i skolbänkar och varje gång jag reste med, de skulle alltid peka, viska, Amanda gjort det här, alltså. Och det värsta var nog, alltså killarna i min klass, de bara, alltså de så här, eftersom de hypade upp min röv. Jag tycker inte att den är nice själv, så jag fattar inte. Men de hypade upp min röv. Och när jag typ ställde mig upp så viskade de och pekade dem. Och de till och med började säga att jag hade gjort massa saker. Det var killar i min skola som sa att jag hade legat med dem. Att de hade fingerpullat mig, förlåt för det fula språket. När jag knappt ens hade liksom pratat med de här människorna. Eller knappt så här, jag har aldrig gett den här killen en kram eller pratat med henne med hela mitt liv. Började man snacka om mig för att jag var tjejen med rumpan i skolan liksom. Och jag fattar inte, så jag hade inte snygg rumpa. Jag fattar fortfarande inte det där. Men nog om det, jag ville operera mig ända så jag var liten. Och bara
bara för att nu jag är en youtuber och berättar om det offentligt så har jag fått ta väldigt mycket hat. Viran är min lilla sötnos. Så därför när de börjar snacka om bröst hit och dit och kroppskomplex eller vad fan de snackar om i den åldern, då får jag panik. För att jag vet exakt hur jag kände och jag vet exakt hur det slutade för mig. Men i alla fall, jag vill bara säga att jag mår bra idag. Men jag vill absolut, alltså ni som tycker det här är jobbigt att lyssna på, ni borde absolut inte kolla på det här. Ni som blir uppmanade till att göra någonting själv så att säga, ni borde klicka ut direkt, för det är inte det jag vill. Jag vill bara berätta med min story. Jag kände att de var små, i alla fall nu på senaste. För förra året gick jag ner i vikt. Jag gick typ ner så 10 kilo. Och då, det första som försvinner nu har jag lärt mig av Peter Staffan. Min, ja, PT. Det är att det tar fett från både brösten på tjejer och snackar typ någonting om benen och rumpan typ något sånt där. Och det är olika genetiskt och så vidare bla bla bla. Men det kände jag verkligen, alltså mina bröst försvann. Och när jag var 14 så åt jag p-piller och då blev de större. Och sen när jag slutade med p-piller typ så här några månader senare för att jag fick jättemycket akne av det, så krympte de igen. Och sen gick jag upp i vikt, blev de större. Och sen gick jag ner och då blev de mindre. Så till slut hade de typ formen av så, alltså de hade inget i sig, utan de var liksom, såg ut som en bil hade kört på dem typ så. Alltså det var plupp, typ här sitter nippen och där så. Det var inte ett runt bröst, utan den var liksom så. Och då blev jag så himla trött på mig själv. Och jag vet att så många kommer bli triggade det här, men jag var så trött på att se ut så. Och jag hade, även fast nu är jag en youtuber, om jag inte hade varit en youtuber så hade jag gått och opererat mig privat ändå och ljugit om att nej, jag gjorde en bröstoperation, nej. Men jag kände att Den här serien, det var till för att visa er att Amanda Lundgren, jag vågar stå för att jag har gjort en bröstoperation. Nu visades jag inte upp bästa sätt, jag framstod som en väldigt korkad person, jag vet. Det skulle vara på ett fint sätt, för att det är många som inte vågar erkänna idag att de har gjort en bröstoperation. Och då skulle jag liksom vara den som inte normaliserar bröstoperation, absolut inte det. Utan liksom visa att jag har gjort den, jag vågar stå för vad jag gjort för ingrepp. Absolut, jag kan prata mer om mina ingrepp någon annan dag. Alltså till exempel läpparna och så. Nu är jag youtuber och vågade stå för att jag har gjort en bröstoperation. Jag hade gjort den här operationen även om jag hade varit en privatperson. För jag hade bestämt mig det redan när jag var typ 14. Att jag ska göra större bröst, ja, så länge tillbaks. Och jag vet att jag är en väldigt utseendefixerad person och så vidare. Men jag har blivit ärrad av många saker i mitt liv som inte jag vet om jag kommer riktigt våga gå in på. Jag har alltid varit så osäker i mig själv. Men jag vill bara att ni ska veta att jag vill aldrig uppmana till en bröstförstoring. Absolut inte. Och det här kommer ni få höra mer om i nästa vecka. Klockan 18.00 på söndag. För då kommer jag berätta om vad som hände med den där rabattkoden egentligen. Och nu har jag suttit och babblat här utan att ha någon manus eller någonting. Jag satt bara som mina tankar, allt det jag kände så. Och det har gått upp som en bergochdalbana. Det kanske inte har någon röd tråd. Jag vet, det har ingen röd tråd. Men jag vet inte riktigt hur. Jag fungerar inte om jag ska ha manus eller någonting. Jag är jättedålig på manus och sånt. Det är inte jag liksom. Jag är bara en tjej som sitter framför kameran och pratar med mig själv. Utan jag har ingen manus liksom. Hoppas ni gillar den här videon. Och glöm inte att prenumerera. Vi ses nästa vecka 18.00 söndag. Och var snälla i kommentarsfältet. För det här var inte en lätt video för mig att göra. Puss och kram, skumbanan. Om ni har någon mer fråga så ställ dem i kommentarsfältet. Och var så snälla som det går. Jag vet att det är ett jobbigt ämne och så vidare. Men om ni har någon fråga som inte blev besvarad tillräckligt bra, så skriv dem så ska jag försöka besvara dem en annan gång. Men det är för det bäst. I love you super mycket. Puss och kram. Bye.